Ingen demon. Ingen arvfiende. Ingen myt. Det var ju lite det som var meningen. Kom och hjälpa till ett par dagar nu när Göte är... Bortrest. Bortrest? Bortrest, säger vi. Mamma, alla i hela Sverige vet att han sitter i fängelse. Har du gått i terapi? Ursäkta mig. Alla går i terapi. Det tror jag säkert i din värld. Sitter där hos någon anorektiker med tuppkam och brottalinne och gräver i gammal lort. Det var väl för väl att du och jag är överens om det här i alla fall. Ja, fast det är vi ju inte. Det låter som. Alltså, nej. I stort sett.